Nej men tjena allihopa, Danne här från Fatman's Adventure. Jag överlevde övernattningen med Kalle från Ute med C, där vi hade våran 500 kronors challenge. Och även fast det inte varit många timmar sömn så var det faktiskt sjukt kul. Det var min första övernattning. Men jag tänkte att vi skulle köra vidare på mitt koncept jag kör oftast. Och det är väl lite recensioner av olika typer av EDC-utrustning, och i detta fallet så blir det Civivi Keen Nether vi ska kolla närmare på. Så vi kör! Ja, jag vill ju då göra en recension på min Civivi Keen Nether. Denna ankom ju i min unboxing-video som jag hade häromdagen. Men jag kände att den här får vara först ut faktiskt, och det är så relativt snabbt faktiskt. Men jag tänkte visa lite vad jag tycker och tänker om denna. Och så. Civivi Keen Nether finns i tre versioner. Två stycken med micarta. Detta är brun natural micarta. Den finns i grön micarta. Men även i svart G10. Den har ett lite elakt blad kan man säga, med en recurve tanto. Recurve menas alltså att den är, som ni ser där, lite bågformad. Jäkligt frän slipning på denna. Öppning då har den ju både flipper, den har thumbstuds. Men så har den ju även den här skåran som ni såg. Och även den funkar att öppna med om man vill. Anledningen till att den är så smidig är ju på grund av att den är kullagrad. Och Civivi levererar ju verkligen där. Jag har ju ett Böhler N690 stål som är en liten förbättring jämfört med Elementumens D2. Den har ju då 3,5 tums blad. Så hela kniven är ju då lite längre. Och även då lite tyngre. Den har deep carry clip som ni ser, med ett jäkligt djupt carry för både höger och, eller höger som det är här då, och vänster sida. Men ändå endast tip up carry. Så jag visar här hur den ligger i fickan. Här tänkte jag visa då hur denna ligger i fickan. Just nu har jag den då i höger framficka. Som ni ser, deep carry clipet gör ju att den hamnar fruktansvärt långt. Det är knappt som man ser den. Så, jajamän! Ja, där fick ni se då hur den låg i fickan, hur djupt den hamnade. Liksom så att den var i stort sett osynlig. Som jag sa, den har ett Böhler N690 stål. Den är en liner lock. Den är 208 mm lång i utfällt läge. Bladlängden är 88 mm. Bladtjockleken är 3,7 mm. Och vikten är vikten är 110 gram. Så den är lite tyngre än Elementumen. Vad är mina tankar då om denna? Jo, det är ju en fruktansvärt smidig, trevlig kniv på alla sätt, men det är någonting med Civivis klipp som inte passar mig. På denna så blir det ju ett väldigt, väldigt smalt handtag som ni ser här. Som jag nämnde i min förra video så är den är ju jämnsmal egentligen hela vägen fram till fingerguarden här. Och den är ju ungefär som en Delica på sitt smalaste ställe. Den har bra jimpings här för bra grepp. Även en lite fyrkantigare finger choil här, men funkar alldeles ypperligt att choke up på den. Men när jag håller i den så är det, så rör sig klippet lite fram och tillbaka så här. Och det är någonting jag hänger upp mig på något fruktansvärt. Och det var samma med Elementumen. Jag vet inte om det bara är mina händer eller vad det är. Men det är, ja, för mig blir det ett irritationsmoment. Men det betyder som sagt inte att det blir det för er. Annars en jäkligt trevlig kniv. Den kommer passa väldigt, väldigt många. Då den hamnar
under en, alltså till ett väldigt, väldigt förmånligt pris. Jag köpte denna på Wanderoo och den gick lös på 979 kronor. Och det är alltså, i mitt tycke, inte mycket pengar för en sån här pass välbalanserad kniv. Du ser, den är helt spot on. Lite grov Micarta kanske i många tycke. Jag tycker det är helt okej, men jäkligt nice stuk på den. Svarta liners. Så gillar detaljerna liksom. Den har ju då det här stonewashed finish på bladet så att den inte blir så blank. Och så. Men överlag en jäkligt trevlig kniv. Men den passar inte mig och mitt, hur jag vill ha knivar. Men jag var villig att ge den. Det var en kniv som jag varit väldigt intresserad av när jag såg att Civivi hade den. Den tilltalade mig på många sätt. Men ja, man måste ju då prova. Så, ja. Vad kan man mer tycka och tänka då om denna? Jo, det är ju faktiskt en sjukt trevlig fidget toy. Alltså bara kunna sitta så här och flippa, och den är ju så jäkla smooth. Som ni ser, det finns ju knappt något i den här prisklassen skulle jag vilja säga som är så här. Det är ju Elementum ändå som är i stort sett lika smidig. Faktiskt. Ja, som jag sa, anledningen till att jag gör denna video så här pass snabbt är ju för att jag är, det är sån jag är som person. Jag kan inte ha den här ligga i lådan och ja, inte vara omtyckt. Alltså att jag trivs inte med den. Eller, jo, det gör jag. Jag trivs med kniven, det gör jag absolut. Men jag hänger upp mig så grönjävligt på att klippet rör sig. Det är någonting med mig helt enkelt. Det betyder inte att det är så för dig. Det är som sagt någonting som jag hänger upp mig på och då funkar det inte riktigt. Då får den gå iväg och då kände jag att då måste jag fortfarande göra en recension om den och visa lite vad den har att erbjuda helt enkelt. För mina svenska följare och den svenska marknaden helt enkelt. Är det här en kniv som intresserar dig så tycker jag helt klart att det är någonting du ska försöka dig att införskaffa. Om du hittar den på begagnat marknaden eller nya marknaden. Den säljs ju i Sverige av Wanderoo till exempel, som jag köpte den på. Men även av Slims. Wanderoo har beställningsvara tror jag den är. Jag fick vänta i nästan 3 veckor på den. Så, men ja, den var värd väntan för den var värd att testa tycker jag. Nu har jag inte provat den så mycket mer än att bära den och flippa med den och skära lite enklare saker med den i hemmet. Men just den här saken som jag sa med klippet hänger jag upp mig på. Så därför kände jag att jag ville göra den här videon för att jag kan skeppa den vidare så jag kan införskaffa något annat som kan testas helt enkelt. Är detta en kniv för er så offra mindre än 1000 kronor på att prova den om ni inte hittar den på begagnat marknaden. Så tror jag att den är värd att prova för er som är intresserade av den. Civivi har även många andra modeller som är intresserade. Och jag vet att de har en som är en slip joint som jag är lite nyfiken på. Den har inte kommit till den svenska marknaden än. Men den blir väl en kniv framöver då som jag är intresserad av. Jag har ju många andra som jag ska testa. Just We Knife Banter var ju någon som överraskade mig jättemycket. Det var en väldigt, väldigt liten kniv som, ja, den föll jag pladask för faktiskt. Så det var riktigt kul att prova. Så jag hoppas ni tyckte det här var en bra video och att ni följer kanalen och prenumererar på mig och ja, allt det där, ni vet. YouTube, Instagram, Facebook, you name it. Så får ni ha en fortsatt bra dag och så ses vi snart igen. Ha det gott. Hej.